TS Mobil är ett besöksregistreringssystem för kundbesök. Registreringen sker enkelt i en mobiltelefon i applikationen Care App och alla uppgifter samlas i vårt vanliga besöksregistreringssystem TS. Det nya systemet ger dig som utförare mer tid till kunderna då den administrativa tiden minskar. Varje kund får en klisteretikett med ett inbyggt chip uppsatt innanför dörren. Efter att ha kommit in och hälsat på kunden inleder du besöket genom att hålla mobiltelefonen på 2-3 cm avstånd från klisteretiketten. All information om kunden visas då i telefonen. Du registrerar vilka insatser du genomför och innan du går skannar du av klisteretiketten igen för att avsluta besöket. Genom avskanningen blir besöket kvalitetssäkrat kring både åtgärder och tid och fakturan som skickas till kunden blir korrekt. Så här ser TS-mobiltelefonen ut. Den har en pekskärm men också några knappar som kan vara bra att känna till. På höger sida om telefonen sitter på- och av-knappen. Hemknappen hittar du i mitten längst ner på telefonen. Om du trycker på den så kommer du till startskärmen. Till vänster om hemknappen ligger menyknappen. Den tar dig till menyn i den app du använder. På höger sida finns tillbaka-knappen. Den tar dig tillbaka ett steg i den app som du använder. Och på vänster sida sitter volymknapparna. För att låsa upp skärmen måste du slå in en låskod. Låskoden, som är samma som mobiltelefonens PIN-kod, finns antecknad på ett plastkort som ligger i samma förpackning som telefonen. När ditt arbetspass är slut ska telefonen alltid laddas. Du väljer själv om du vill ta med dig telefonen hem eller lämna den i arbetslokalen. TS-mobiltelefonen är inte avsedd för privata samtal och får till exempel inte användas för inköp av SMS-biljetter för privata ändamål. Om du behöver teknisk support eller tappar bort din telefon ska du ringa Örebro kommuns IT-kundservice. Du startar Care App genom att trycka på Care App-ikonen i telefonens huvudmeny. Inne i applikationen möts du av en inloggningsruta. I det övre högra hörnet finns en ikon som liknar ett kugghjul som vi kallar menyikon. Trycker du på den får du upp olika alternativ att välja mellan. Dessa alternativ ändras beroende på var i appen du befinner dig. I inloggningsrutan ska du skriva in ditt användarnamn och lösenord. Dessa uppgifter är de samma som inloggningsuppgifterna som du använder när du loggar in på datorn, Treserva och TES. En smart funktion är att du kan välja tidigare användare i menyn. Där kan du välja mellan de 5 senast använda namnen. När du skrivit in ditt användarnamn ska du även skriva in ditt lösenord och därefter trycka på Logga in. Om du arbetar i flera grupper väljer du sedan vilken grupp du ska jobba i. Vill du byta grupp måste du först logga ut och sen logga in igen. Nu kommer du till en sida som heter Dagens aktiviteter. Här kan du se alla planerade aktiviteter som täcker ditt arbetspass oavsett vilken grupp de ska utföras i om du jobbar i flera olika grupper under de kommande timmarna. När du ska uppdatera din planering så väljer du Uppdatera planering i menyn Dagens aktiviteter. Att starta ett besök kan göras på 2 olika sätt. Den enklaste och säkraste metoden är att hålla telefonen framför klisteretiketten som sitter innanför kundens dörr. Efter det väljer du vilket av de planerade besöken hos kunden du vill göra eller så väljer du oplanerat besök. Om kunden har använt sitt trygghetslarm väljer du alltid oplanerat besök. Skulle du inte ha möjlighet till att skanna klisteretiketten kan du söka efter kunden i systemet via Sök brukare under menyikonen. Därefter startar du besöket manuellt genom att trycka på Starta besöket-knappen. När du skannat klisteretiketten eller valt en kund genom funktionen Sök brukare kommer all viktig information om kunden.
Här kan du bland annat se kundens adress, telefonnummer, vägbeskrivning, information om anhöriga och mycket mer. En smidig funktion är att du kan trycka direkt på ett telefonnummer för att ringa upp personen. För att få en vägbeskrivning till kundens bostad kan du trycka på kartan. Om du trycker på fliken plan kan du se vad som ska göras under det valda besöket och vilka insatser som i förväg är kopplade till besöket. Insatserna är redan markerade med en grön bock och om du utförde allt enligt planering behöver du inte fylla i något. Om du däremot inte utförde en eller flera av de ibokade insatserna kan du boka av denna insats och ange varför den inte utfördes. Om du vill avboka ett besök kan du göra det genom att trycka på telefonens menyknapp, välja avvikelse och ange varför besöket inte utfördes. Under fliken Fler insatser kan du kryssa för insatser som utfördes under besöket utöver de planerade insatserna. När du är klar med dina insatser avslutar du besöket i CareWrap genom att återigen skanna klisteretiketten. Om du inte har möjlighet till att skanna klisteretiketten kan du avsluta besöket manuellt genom att trycka på Stoppa besök. För att se dina tidigare gjorda besök under dagen trycker du på menyikonen och väljer Historik. Här kan du se alla genomförda besök och hur länge de varade. När du är klar med dina arbetsuppgifter för dagen behöver du logga ut. Det gör du genom att trycka på menyikonen och sedan logga ut. Om du råkat fylla i fel uppgifter i CareWrap och hunnit avsluta besöket måste du justera dessa. Det går inte att göra i TES-mobiltelefonen utan det måste göras via TES i datorn. I TES på datorn kan du se alla dina besök och göra diverse justeringar så att tider och insatser blir korrekta. Registreringen av klisteretiketten i CareWrap kan ske antingen innan etiketten sätts upp eller efter den är uppsatt. Klisteretiketten som ska läsas av med TES-mobilen ska klistras fast i närheten av ytterdörren inne i bostaden 150-160 cm från golvet. Etiketten ska kunna nås och skannas med telefonen och vara lättillgänglig för alla. Se också till att etiketten sitter fast ordentligt på ytan. Du startar appen genom att trycka på CareApp-ikonen i telefonens huvudmeny. Därefter loggar du in med ditt användarnamn och lösenord. Först måste du hitta kunden i CareApp. Du kan söka efter kunden genom att klicka på menyikonen och sedan på Sök brukare. I sökrutan skriver du kundens namn eller adress och väljer genom att klicka på kundens namn i listan. Du kan också välja ett av de inplanerade besöken hos kunden. Ska du inte utföra det inplanerade besöket just då är det viktigt att du inte klickar på Starta besöket. När du tryckt på namnet eller besöket visas kundens alla uppgifter. Därefter klickar du på menyikonen och väljer etikettsymbolen. Nu uppmanas du att hålla telefonen mot taggen, vilket innebär att du ska hålla telefonens baksida cirka 2-3 cm från etiketten. När etiketten är skannad kommer kundens nummer upp på skärmen. Du bekräftar genom att klicka på Registrera. När etiketten har registrerats får du ett meddelande om att processen är klar. Klicka på OK. För att återgå till dagens aktiviteter klickar du på telefonens tillbaka-knapp. Nu måste du se till så att allt stämmer genom att skanna etiketten. Visas kundens namn är allt som det ska och du kan antingen påbörja besöket eller trycka på tillbaka-knappen igen.